Då ska vi ta och gå igenom andelen här nu. Och då behöver vi lära oss först tre stycken former. Några kan du redan. Bråkform, decimalform och procentform. Vi har pratat om bråkform och decimalform innan. Nu kommer också procentform. Vi ska ha koll på en formel. Den här måste vi ha koll på nu när vi ska jobba med sådana här uppgifter. Andelen är lika med delen dividerat med det hela. Exempelvis om vi har fem stycken bollar här och tre stycken bollar är rosa och två bollar är svarta och då vi ska räkna ut andelen rosa bollar nu. Då är delen är så många bollar som är rosa. Vi har en, två, tre stycken bollar som är rosa. Så tre dividerat med det hela, det är alla bollarna tillsammans som vi har och det är ju fem. Så andel rosa är då tre dividerat med fem. 3 dividerat med 5, det vet du nu, är i bråkform, är det skrivet så. I decimalform skriver vi det som 0,6 eller 0,60. Du vet ju att en femtedel i bråkform är i decimalform 0,2 eller 0,20. Så 3 femtedelar måste ju då vara 3 gånger 0,2 eller 0,20. Så då blir det 0,6 eller 0,60. I procentform, procent betyder en hundradel nämligen och då kan vi alltid när vi går ifrån decimalform till procentform så kan vi alltid multiplicera med 100 så får vi alltid procentformen. Det vill säga flytta decimaltecknet två steg åt höger. Det står 0,6 här eller 0,60 och så flyttar vi decimaltecknet två steg åt höger. Då hamnar vi på 60%. Eftersom, som jag sa tidigare, procent det betyder hundradel. Det vill säga 1% är lika med 1 dividerat med 100. Eller så i decimalform 0,01. Så 1% är lika med 0,01 i decimalform. Vi behöver också ha koll på det här med 3/10 exempelvis som kan förlängas om vi inte har miniräknare när vi ska räkna ut procenten. Då kan vi alltid förlänga så vi får 100 i nämnaren här eftersom 1% betyder just en hundradel. För då har vi procenten här uppe i täljaren. Så fort vi har fått 100 i nämnaren då ser vi procenten i täljaren. Och då, så när vi har 3/10 då måste vi multiplicera med 10 i nämnaren för att få 100 här. Och det får jag göra om jag gör exakt likadant i täljaren. Så då måste jag multiplicera med 10 även i täljaren. 3 gånger 10 det är ju 30 dividerat med 10 gånger 10 som är 100. Nu har jag 100 i nämnaren och då kan jag läsa av i täljaren procenten. Och där står det 30, det vill säga det är 30%. Så 3/10 är 30%. Vi har några som vi behöver lära oss utantill så vi kan lätt gå från bråkform till decimalform till procentform. Vi har i bråkform 1 dividerat med 1. Det skriver vi som 1,0 och det är ju 100%. 1,0 är 100%. En halv, alltså 1 dividerat med 2, är 0,5 eller 0,50 i decimalform och i procentform är ju det då 50%. 1 dividerat med 4 eller en fjärdedel skriver vi i decimalform 0,25 och i procent 25%. En femtedel eller 1 dividerat med 5 skriver vi i decimalform 0,2 eller 0,20 och det är ju 20%. En tiondel eller 1 dividerat med 10 det är 0,1 eller 0,10 och det är 10%. Och 1 dividerat med 100 eller en hundradel som procent betyder skriver vi i decimalform 0,01 och det är ju 1% då. De här behöver vi ha koll på. För lär du dig de här, ja då kan du också säga till exempel hur många procent är 3 fjärdedelar? Ja, en fjärdedel är ju 25% så 3 fjärdedelar måste vara 3 gånger 25. Det vill säga 75%. Förändring och mer än 100%, vad gör vi då? Jo, det ska vi gå in och prata om lite här nu. Andelen kan vi också räkna ut genom att ta förändringen, alltså subtrahera två tal med varandra för att få förändringen.
dividerat med det du hade från början. Vi ska göra ett exempel för att förtydliga det här. Dalles lön ökar från 4590 kronor till 4990 kronor. Med hur många procent ökar Dalles lön? Nu frågar de efter procenten och jag har fått en ökning här från 4590 till 4990. Och då ska du direkt tänka att nu måste jag räkna ut skillnaden, alltså hur stor är ökningen i kronor? Och sen dividerar jag med det från början. Vad hade jag, eller Dalle, i lön från början? Jo, 4590. Så ska vi använda den här fina formeln som vi har. Så 4990 minus 4590 dividerat med 4590. Det här kan vi ta på miniräknaren. Då börjar vi med att räkna ut täljaren här. Och sen dividerar vi med det som står i nämnaren. Och då får vi ungefär 0,09. Och om 1% är 0,01, då måste 0,09 vara 9%. Om vi har en parkeringsplats nu. På parkeringsplatsen står 10 bilar. 30 minuter senare så står det 30 bilar där. Hur stor procentuell är denna ökning nu? Då tar vi och kör på den här igen. Förändringen, ja, vi hade 30 bilar efter 30 minuter, det vill säga 30 minus 10 bilar dividerat med det från början. Hur många bilar hade vi från början på parkeringen? Jo, 10 bilar, det vill säga 30 minus 10, det är 20, och 20 dividerat med 10 är lika med 2. Och det här är ju mer än 1, 2 betyder nämligen 200%. Men det är inte ökning med 200%, för vi utgår alltid ifrån 100%. Det vill säga från 100% upp till 200% så är ökningen 100%. Så tänk på det, att vi alltid utgår ifrån 100%. Så det här är inte ökningen 200%, utan du måste tänka ett steg till. Jag utgår från 100% och upp till 200% är det ju 100% ökning.